Var det ner korven med tabasco? Tabasco! Det är redan nedsköld. Jag har blått av. Jag ska ha det här. Jävlar, han får bara skaka. Åh! Vi bröt inte tillbaka. Ni vill visa rätt. Vad fan är det? Därför vi inte mycket på att peppa korven. Ja. Vi delar ju om korven.